Krönika, därför behövs det fler som Viktor i Farmen. Är årets säsong av Farmen en flopp när det kommer till castingen? Hents Angelica Hedlund ger sin syn på saken. Färre avhoppare tack och fler personer som Viktor till nästa säsong, så blir det toppen. Viktor Bergström, 28, har en taktik som går ut på att köra ut de som står honom närmast, i hopp om att de ska välja honom till storbonde. Men planerna lyckas aldrig riktigt gå i lås. Den enda gången som Viktor lyckats bli storbonde hittills var en rolig syn. Han var så chockad att han såg ut som att han sålt smöret och tappat pengarna. Och på tal om smör, det var det sista han gjorde den veckan. Jag är en skärmar utan smör, säger han i programmet när Hannan utsåg honom till veckans storbonde. Men nu till min poäng. Något som kännetecknar den här säsongen är alla avhopp. Madde, Sandra G, Andreas, Karin, Sia, Rickard, JC, en efter en har de kastat in handduken. De olika anledningarna är många, är det inte av personliga skäl, så är det för att det är så mycket drama. Viktor är minst sagt kritisk. Jag tycker att de som lämnar och bara ger upp sådär, det är ju amatörer. Det är förlorare, det är losers. För min del är det alldeles för mycket avhopp, det är sjukt, sa han när jag pratade med honom för några veckor sedan. Och jag kan inte annat än att hålla med dig, Viktor. Farmen bygger ju på att vara en stor grupp där man kämpar ända in i kaklet. Att hoppa av blir både orättvist mot de andra farmarna, mot de sökande som inte kom med och på sätt och vis även mot tittarna när spänningen i tinget försvinner. Så, vad tusan beror alla dessa avhopp på? Var deltagarna inte medvetna om att det är tufft att leva som på 1800-talet? Jag tycker att det är dåligt kastat på vissa deltagare, om jag ska vara helt ärlig. Produktionen borde låta mig vara den som kastar åt Farmen, har Viktor sagt till Hent. Och ja, snälla, varför inte? In med Viktor i Farmen-castingen, det hade blivit succé. Hade fler personer haft hans inställning till att inte ge upp, så hade vi inte haft det här problemet överhuvudtaget. Så, med det sagt. En sak som är säker, Viktors kämparmentalitet och nolltolerans mot avhopp är det i alla fall inget fel på. Så snälla, färre avhoppare tack och fler personer som Viktor till nästa säsong, så blir det toppen.